Hi again from the same garage as usual, and welcome back to Kebab Nekaise. Dina kebabbehov på hög altitud. This video starts out like usual with Autistmobile. Och den här videon är like usual på Autistmobile. But today we have bought new koppling. MVT, you know, a good race koppling. Det här är typ den kopplingen som sitter i Krövigsägg Agera RS. Ja, det är viktigt att det är liksom, det får inte slira som du hör. Nej. Vi ska fixa det nu. Så step one är att man måste ju, här måste vi montera ut hela motorn i ramen för att kunna arbeta med skiten. Ja, så att vi måste plocka ut den. Anyways, and when you have removed rör and everything else, and you have now we have removed motorfästen from the ram, so we can lift it up. Och bara... Så bara lycka. Jag vet inte var den sitter fast i. Så ja. And then when you are done exiting the olja, så att säga. This is a good representation of what it should inte look like. Är svart och fyllt med massa metallspån, även antagligen ifrån våran koppling. Så efter att ha gjort det så behöver vi ha en sån här kallad koppling. En sådan behöver vi ha. Jag tror det bara öppna den här kåpan bara. So now, after you have opened this here, you're gonna see this. Here you have vevdrev. Here you have balansaxel, which is better than derby, of course. And here you have the coupling assembly itself. And as you can see så har vi inget friktionsmaterial whatsoever kvar. Sätter i en sådär, så bara, hur skruvar man lite? Den här bitsen var ju för stor, men meningen är ju att runda skruvarna, för det blir ju roligare så. Ja, för rundar du skruven, då får du ju mecka mer. Och vad tycker vi om det? Ja, men det är livet. Det är mecka liksom, vad gör man om man inte meckar? Inget. Fett tråkigt att bo på så här i stan typ, där man inte har bilar. Ja, där man typ en Lamborghini, man lämnar in den för att mecka. Det är därför man köper en 740 så man får mecka dygnet runt. Ja. Bilen rasigt tar mig fan varje dag. So we haven't done this series in a while, but now it's time for tips and tricks with Lukacke. Mm. And this time I believe it's episode 10. So tips and tricks with Lukacke. Episode, what the fuck is my finger? Episode 10. Ja, som du ser, du håller ju på med det här va? För att kopplingen slirar. Mm. Så det jag tänker är att om man bara tar bort kopplingen så kan det ju inte slira längre. Vad ska man ersätta det med? Inget. Alltså jag fattar inte varför de sätter in en koppling överhuvudtaget. Det är bara, ja, vi sätter in en grej som håller på att slira och skit. Ja, när man bara kan bara in i växeln direkt. Så bara svetsar den när det är inne på axeln. Så får du växellådsras, behöver du byta hela blocket. När kopplingen börjar slira, svetsa upp alla lameller så att vi skippar kopplingen helt enkelt. Skitbra idé! So when you have removed all the screws, look, can you tell me what we're gonna do next? Ja, ska vi ju ta bort tryckplattan. Så följer halv. Åh, vad bra! Nu ska vi se. Inspektera. Jag kan se direkt att mellanskivorna har inget material kvar. Det är väl fan ingen lamell kvar! Lamellen är ju helt sopslut. Någon som vill ha? Sälj för nypris. 500 spänn, Stekarne levererar gratis frakt då. Kärringkörd. Ny kärringkörd. Så sen så tar du bara den nya kopplingen och stoppar tillbaka den, så skruvar fast den, så gör du bara samma sak fast reversed procedure. Jag är inte beroende, jag tycker bara att det är jävligt nice. Så det känns som att dra upp en pelikan. Där har du Mjölbypartiet, där har du en ny valposter. Jag är inte beroende, jag tycker bara det är jävligt nice. Here you have the wet coupling. You put the coupling in olja for like 300 years. 500 years. Den här begravdes tillsammans med Tutankhamun. Så först tar du en vanlig lamell. Behöver inte ha någon ordning på den, utan du bara lägger dit den. Så där ja. Trycker man in den. Så tar du mellanskiva. Melange. Och ibland så finns det ju såna här piggar på den. Jag vet inte om det finns på den här. Det fanns inga piggar på den här. Men finns det en pigg, då ser jag att det finns en liten markering där. En liten inhållning. Då ska den piggen ligga emot den så. Men nu finns det ingen sån, så då lägger du den bara precis hur som helst. Det är skitsamma. Sådär. Sådär. Nice. Sen tar du lamell till. Enkelt, sådär. Bara skupp. Det kan ju vara bra att inte ha skit på lamellen. Mm. Inte skit i byxan heller. And then you take another... Sorry, jag behövde. Jag fick lite ryck där bara. You see, here is 12 o'clock, so you're gonna put it like 4 o'clock. So maybe about here. So if you ställ this on the top, it would be about here. But vi har inga sådana som man lägger på den. Precis som helst. Sen, om du har såna här piggar igen, så ska du lägga den där klockan 8 då. Så det vill säga här nere ungefär. Tar du sista lamellen och lägger på den där. Och sen så sista. Så tar du den där plattan. Och den går, du ser, har den här notchen igen här. Där. Sen så har du en pil där. De ska ligga mot varandra.
Så bara, då ser du att den sjunker ner hela vägen i botten här. Om den inte sjunker ner hela vägen emot lamellen så har du lagt den fel. Och då får du rotera den tills den ligger hela vägen mot lamellen. Sen så tar man de nya fjädrarna. Och sen så skruvar man tillbaka dem tillsammans med de där skruvarna, med originalskruvarna. Hi again! You know what day it is today? Independence day. Mm. Tisdag. Nej, det är 9-11, ditt jävla pucko. Så för att fira att det är 9-11 så meckar vi Autistmobil. Ja, såklart. Och vad har vi lyckats göra sen du såg oss för 10 sekunder sedan? 5000 subs. Bland annat har vi gjort det. Svenska folket har val och de valde Stekarne. Apropå val, det har ju varit val nu också. Ja. Medan vi har varit borta. Vad röstar du på? Jag röstar ju på Kalankepartiet. Du ska göra som Mjölbypartiet. Ja, fast Kalankepartiet, de går lite hand i hand. Snus, dieselköl och alkohol. But anyways, what are we doing? Today we are making cylinder, va? Yes, för många av er har ju vet, ni vet ju, om ni sett min MRT, så vet ni om att jag hade ju en Barrekir 80cc på den, som är lite smått portad av mig. Vill ha portningsarbete så lämnar ni inte mig, för då får du inte tillbaka en fungerande cylle. Så vi monterar helt enkelt på den här. För varför inte göra en livsfarlig pryl helt fullständigt livsfarlig? Så what we were doing now was that we took some of this, what is it called, lead 10, and we met squish, och varför är den tillplattad mitt på här? We have met squishen nu, and we need to remove packning under, because we have 1.5 millimeter in squish, and it should be around 0.7 to 0.9, so we need to remove the cylinder, and for that we need to remove the rör, and for that we need a Lukaku that can work for us, so you can watch while we're working. So you start by removing the screw that holds the rör, which we have our very genius solution, holding up the shit right here, så att säga. Så, see you soon! Så där, då var cylindern removed. Då ska vi bara plocka bort den översta packningen här. Oj. So now I'm gonna do a very thorough tutorial, because we har inte gjort det. Så det här är ju part 130 av how to not construct on sex. Här har vi då en cylinder. Här är nedersidan. Och det här är då översidan. Här nere på on the call, så att säga. You have either one or two cal rings. You have a little pile, eller inte pile, men du har en liten sån här trundelutt här. En liten en klutt där har du, ser du? Mm. Där är min tumme. Där ska gapet så här ligga emellan på den picket, så att säga. Sen så är det bara liksom lägga packningar och spacers om du behöver det. Och pressa ihop kolvringen samtidigt som du låter cylindern ramla ner. Och man kan få damp och man kan knäcka kolvringen. Det händer ofta att man får damp, alltså. Ja, för att mecka, det är så jävla kul. Men sen när man liksom har känt så här, men nu har jag fått tillbaka min livsglädje, vilket jag inte känner att jag har fått just nu. Men hur fucking svårt är det här? Det brukar ju vara jätteenkelt. Nu ska vi ta upp den innan. Jag bara skrika lite. Så. Ibland måste man använda fula ord. Då tar man den fina toppen som inte är modulär, utan som är i en stor del här. Då är det vanliga tändstiftet här, så här. Men vi vill ha dubbelt upp power, då sätter du till tändstift bredvid. Mm. Viktigt är att det är biltema, ja. Vilket inte det här är. Nej, det där är NGK. Så det är därför det är därför det går fett, och det är därför tändstiftet är sotsvart. Mm. Men det är också för att vi kör ju diesel. Det kölar. Bregör gött, vad fan är det? Sen man har liksom känt här, men nu är livet i en bra position, så att säga. Då bara ser man skruk. Sen så har du såna här små, de här grejerna brukar kallas för mutter i en normalsvenssons språk. Sätter man på dem här, gärna rakt på pinbulten och inte snett så drar gängerna sönder. Men det kan man också göra, för man gör nya gänger och det är skitkul. Mecka, det är liksom det roligaste som finns. Alltså jag älskar att vara kladdig om händerna och bara, det är som en varm sommardag med flickvänner, typ. Underbart. Så det är, man kan bli kladdig om fingrarna när man vill. Bara, ja men nu känner jag har inte fått känna fitta, då gör man så här. Tar man bara fingret så här och bara, åh. Nu vet jag hur det känns. Mm. Våt. Jag har inte en tia då. Så bara. Viktigt är att du drar en mutter i botten i taget. Och du ska dra sönder lite så här. Sen så är det viktigt att du har för korta byxor och gröna strumpor på dig. Mm. Så här. Det är bra att det ser ut så här när du sitter där.
För det är tänder tjejerna på helt sexigt. Enormt. Någonting annat som tänder, det är ju då tändhatten. Och de ska ju då den ena föras in i den andra. Mm. Här har du då the female side. Mm. Här har du the male side. Och sen så gör man så här. Så bara tills du känner att det bara, tills du når botten av det. God jävla kompression. Sen är det bara att skruva på röret och sen så kan vi prova att starta. Så vi går till det nu. Skup! Aj. Och så enkelt är det att byta en cylinder och kolla squish. Hopp, nu visar det sig att nu när vi startade att motorn sitter lite löst i ramen. Så det bara... när man gasar. Förstår inte liksom... Jag säger i varje video, ni är tostruck mopedforum som är så kassa och inte kan göra det. Det är bara skruva. Bara fixa problemet. Bara moppen startar inte. Ja, men fixa problemet då. Så ja. Fan vad det knackar gött. Så där då, då var vi färdiga för Todei. Klart. Gillar du min voice crack? Anyway, what would you say to the audience today? Nej, jag har inte så mycket att tillägga. Jag antar väl tack för 5k subs. Det var inte riktigt så här förväntat och så, men tack som fan. Kompisar och så. Det är en ny meme förresten. Vi ska börja ha att när du träffar mig eller när du träffar oss, ja, då ska du komma kompisar. Ja. Då är du kompis. Och jag är kompis. Och vi är tillsammans kompisar. Ja, kompis. Hej då från kompisarna. Tjena, kompis. Goodbye. Goodbye.